så vitt. Har jag kommit till himmelen? Det här är framtiden. Vad gör jag där? Jag är kock. Det här är framtiden för kockar och krögare. Oj, vad ljus den är. Borde ha tagit med mig mina solglasögon. Vänd dig om och skåda framtiden. Porkka, kyl- och frysrum, även kallat MCR. Miljövänligt, energisnålt och efterlängtat. Det kommer att revolutionera ditt liv. Jaha, det kan trala bort jobbiga gäster. Nästan. Den kan i alla fall bidra till att öka antalet nöjda gäster. Titta här. Bra råvaror är grunden till nöjda gäster. Och här inne trivs maten. Jag trivs också här inne. Det är kockvänligt. Eller hur? Finns kvaliteten och anor från 70-talet. Håller i väldigt många år. Lättanvänt och lättstädat. Fast om man arbetar med kylvagnar, då är tröskeln ett problem. Exakt. Det är därför du kan få rummet utan golv eller med ramp. Allt är uträknat in i minsta detalj. Hur lång är du till exempel? 1,82 i strumplästen. Då är det här rummet perfekt för dig. Väljer du ett stort rum kan du få det upp till 2,4 meter hög. Väljer du UCR-modellen kan du få den hela 6,5 meter hög. Där inne kan du frysa in hela giraffen. Ja, men giraffen, det är väl inget... Tyst! Lyssna! Vadå, jag hör ingenting. Precis. Nästan ljudlöst. Ja, jädrar, det är nästan magiskt. Magiskt? Vänta, ska du få se. Vart är du? Hallå? Hallå? Hörru du, hjälp till lite här nu. Har du hört talas om Star Wars och R2-D2? Men klart jag känner till R2-D2. Det här... En livslevande RHDS. Jaha, kan den tala? Nej, men den gör kylrummet nästan ljudlöst. Och transporterar bort all värme som kylrummet alstrar. Kan den här lilla saken göra det? RHDS heter den här lilla grejen. Supereffektivt kylsystem med vätskekyld kondensor. Den kan du ställa upp till 60 meter bort. I ett annat rum, i en annan galax eller utanför. Vilka fördelar får du? Förlåt, jag glömde. Kunde den tala? Ja, men häng med lite här nu. Det blir tystare och svalare. Med lägre omgivningstemperatur sänker du energiförbrukningen med 33% och ökar kompressorns livslängd. Helt fantastiskt. Om den är miljövänlig. Miljövänlig? Väljer du ett kylaggregat med naturligt kolväte, då blir du supermiljövänlig. Hur känns det? Ja, som en dröm. Drömmen kan bli sann för kockar och krögare. Framtiden är här.